Det är någon annan som kommer in med kung och drottning här, är ceremonimästare. Det kan man se. Han håller en maffagstav i handen. Eller ceremonimästarstav, förlåt, det är en liten skillnad där. Men det är alltså han som ska föra kungen och drottningen in i kyrkan. Och sen kommer då prästerskapet bakom. Och när kungen och de har kommit på plats, då ska ju sen huvudpersonerna komma in efter dem. Då har man uppenbarligen bestämt här. Även om det enligt traditionen ska vara så att kungen och de kommer in sist. Ja. Man spelar Wilhelm Pettersson Berger, passande sommarsång hör vi på piano i bakgrunden. Jag kan ta det sen. Intåg i sommarhagen spelar de av Wilhelm Pettersson Berger, det kunde man höra på trumpeten. Där såg vi dem alltså.